schamponering. Är det lagom varmt här? Mm. Vad ska det vara bra för det här med att tvätta hundar? Den blir genast ren och fin, den blir man rik, jätteskönt. Det är jätteskönt när man äger badkar. Mm, så här går det till när man blir tvättad i sitt egna lilla badkar då. Mm.